kommer huvudrollsinnehavarna i århundradets kanske mest märkliga och skakande kriminalfall i Sverige. En mordåtalad 38-årig läkare och en likaledes mordåtalad 4 år yngre obducent. Jag är läkare från patologen. Det här är hemligt och får inte komma ut. Trots att de är överbevisade om att ha styckat hennes kropp, inte lämnar ett enda ord till förklaring varför de har gjort det, så ska de dömas för mord. En läkare i Stockholmstrakten har anhållits som misstänkt för att ha mördat den 28-åriga kvinna vars kropp i somras påträffades i delar i Solna. Läkaren misstänks också för att ha mördat sin förra hustru i Stockholm. I massmedierna kom läkaren att bli känd som obducenten. Tillsammans med den så kallade allmänläkaren åtalades han för att ha mördat Katrin da Costa. De båda läkarna friades visserligen för mordet, men trots detta ansåg ändå domstolen att läkarna styckat kroppen. Så vad hade egentligen hänt? Hade läkarna av en slump hittat da Costas kropp och sen styckat den? Det är inte särskilt troligt. Därför finns det egentligen bara två möjligheter. Antingen är de båda läkarna förslagna mördare, eller också är de oskyldiga, både till mordet och till att ha styckat kvinnan. Det finns flera sätt att skildra detta händelseförlopp. Vi har valt att fokusera historien på den del av polisutredningen som kom att kallas barnets berättelse. Vittnesmålet från ett barn på drygt ett år kom att spela en avgörande roll för rättsfallets utgång. Den här dramadokumentären går igenom de viktigaste bevisen som åklagaren baserade sitt åtal på. Kan en domstol i en mordrättegång ta hänsyn till en 4-årig flickas vittnesmål? Det är frågan sedan Stockholms tingsrätt idag beslutat häkta en 33-årig obducent som misstänkt för mordet på Katrin da Costa sommaren 1984. Aldrig tidigare i svensk rättshistoria har en så ung flicka åberopats i ett så allvarligt brottmål. Bilden av obducenten och allmänläkaren och hur de mördat da Costa växte fram i polisförhör med allmänläkarens hustru. Utan hennes vittnesmål hade de båda läkarna aldrig åtalats. Och för att förstå hur den här osannolika historien växte fram måste vi återvända i tiden till ett olyckligt äktenskap. Katarina är uppvuxen i ett frireligiöst hem i Småland. Johan kommer från ett högborgerligt hem i Stockholmsförorten Nockeby. 1982, när de gifter sig, är Katarina gravid i femte månaden. Klara föds den 1 januari 1983. Katarina är journalist, Johan snart färdig med sin läkarexamen. De flyttar in i en större lägenhet. Katarina går helt upp i skötseln av barnet och Johan i sina studier. Parets sexliv har helt upphört. Katarina upptäcker vad hon tror är spermafläckar och får Johan att erkänna att han onanerat. Katarina är mycket upprörd och känner sig kränkt och ratad. Julen 1984 är den sista jul Johan firar med Katarina och dottern Klara. Försöken att lappa ihop äktenskapet misslyckas och Katarina är dessutom övertygad om att dottern utnyttjats sexuellt av Johan. Vid den här tiden förs en upprörd debatt om incest och personal vid daghem uppmanas att vara extra vaksamma. Misstankarna mot Johan växer under hösten 1984 när Klara börjar på daghem. En kvinna i personalen oroas av rodnader i Klaras underliv. En anmälan görs till polisen. Johan bor och arbetar i Västergötland. Han känner visserligen till misstankarna mot honom, men han har ingen aning om Katarinas mycket intensiva kontakter med polisen. Johan hörs heller inte av polisen. Ja, jo. Jag har ju länge känt det som att Johan har haft någon slags karaktärstörning. Det har jag.
Och jag har varit väldigt förtvivlad över att vi inte har haft något som helst sexualliv sedan Klara var 8 månader. Och efter det att hon föddes så hade jag... De gånger vi låg med varandra kan man räkna på ena handens fingrar. En läkare i Stockholmstrakten har anhållits som misstänkt för att ha mördat... Av beskrivningarna i pressen förstår Katarina att den gripna är rättsläkaren Theo. 2 år tidigare var Theo under en kort period handledare åt Johan. Theo och hans fästmö blev hembjudna på middag till Johan och Katarina. Middagen var misslyckad och Katarina kände obehag inför rättsläkaren. När Katarina får se löpsedlarna ringer hon polisen. Vid det telefonsamtalet gör nu Katarina för första gången en koppling mellan Johan, incestmisstankarna och Theo och styckmordet på Da Costa. En koppling som skulle bli starkare och starkare under de fortsatta polisförhören. Ja, jag blir stående här inne av helt naturliga skäl. Och jag vill minnas att det var i det här skedet som jag fällde den kommentaren att lilla vän, att du visste allt vad du gjorde, va? Det här liksom misslyckas man inte med. När Theo grips för mordet på Da Costa är han 30 år. Men trots sin ungdom en rutinerad och uppskattad rättsläkare. Theos förra fru hittades död i parets lägenhet i Stockholm 2 år tidigare. En polisutredning slog fast att det var självmord. Men på våldsroteln fanns poliser som misstänkte att självmordet istället var ett mord utfört av Theo. På grund av de tidigare misstankarna tar polisen med en bild på Theo bland andra bilder som visas för prostituerade på Malmskillnadsgatan i Stockholm. Da Costa var ju prostituerad och polisens spaningar efter hennes mördare koncentreras därför på kunderna. Flera av de prostituerade säger sig ha haft kontakt med Theo. Detta, tillsammans med de tidigare misstankarna, gör att Theo nu blir den huvudmisstänkte i utredningen om Da Costas död. Alla andra spår läggs åt sidan. Samtidigt fortsätter incestutredningen mot Johan. Klara undersöks 4 gånger av olika läkare vintern och våren 1985, men inga tecken på sexuella övergrepp hittas och åklagaren beslutar att inte väcka åtal mot Johan. I augusti tar Katarina på nytt kontakt med polisen. Och nu berättar Katarina en delvis ny och mycket skrämmande historia. Och då frågar jag, känner du honom, Klara? Känner du farbror Theo? Jag är rädd för honom, säger hon då. Och sen så börjar hon rulla runt och försöker gömma sig. Och ja, hon har ansiktet emot. Och jag frågar, Klara, vem är du rädd för, Klara? Farbror Theo, säger hon då igen. Katarina berättar också om sadomasochistiskt sex, om grovt våld, om en styckning av en kvinnokropp. Det handlar inte längre om incest. Nu handlar det om ett mord. Ett mord som Klara ska ha varit vittne till när hon var 1 år och 6 månader gammal. Och efter Katarinas berättelse om vad dottern Klara säger kopplas nu pappan, Johan, ihop med den tidigare mordmisstänkte läkaren Theo. För att dokumentera dotterns uppgifter får Katarina en bandspelare av polisen. När samtalen spelas in är dottern 2 år och 8 månader. Vad såg jag då för någonting? En vägg. Ja, en vägg får man såga. Vad är det man inte får såga? Barn får man absolut inte såga. Vad är det mer man inte får såga? Mammor. Inte snälla. Vad sa du? Snälla. Nej, inte snälla. Det kan man ju inte göra. Och inte snälla tomt. Tomt snälla tomt. Tomt är i Katarinas berättelse identisk med Theo.
I början av december 1985 tar våldsroteln över utredningen. Incestutredningen har blivit en mordutredning. Under förhören med Katarina beskrivs Theo och Johan som nära vänner, trots att de båda senare hävdar att de bara träffats några få gånger. Och det finns även, säger Katarina, kopplingar till mordoffret Da Costa. Enligt Katarina pekar Klara ut Da Costa i en artikel om ouppklarade mord sommaren 1985. Och då pekar Klara rakt på bilden av Katrin Da Costa. Och så säger hon, titta där mamma. Och hon låter glad och igenkännande. Och jag tyckte att det var väldigt obehagligt eftersom hon hade pekat på bilden av Katrin. Bilden på Da Costa är ett litet porträtt bland sju andra porträtt. Bilden är tagen 2 år före hennes försvinnande. Vid tiden för mordet hade hon en annan frisyr, en annan hårfärg och var starkt märkt av sitt missbruk. Vid slutet av förhöret tar Allan Bäckström upp Katarinas egna tvivel på sin egen berättelse. Tycker du själv att det utifrån din sida är fantasier på något sätt, eller? Ja, alltså jag har ju dragit slutsatser utav vad Klara har sagt. Och jag har vävt bilder utav vad som kan ha hänt. Och ibland har jag ju legat ett halvsteg före och förstått vart hon har velat komma. Och sen har ju så småningom kommit dit. Det är ett fåtal tillfällen som jag har styrt Klara. Jag har underlättat det för Klara. Ja, regeln har ju varit annars att inte nämna någonting eller någon med namn, utan att låta henne göra det. Och sen har jag kunnat ta upp det. Jag menar att det här är en sån vansinnig historia. Och jag är ju bara en människa, men jag har tänkt att... Är detta en konstruktion för att skälpa Johan? Är jag så förblindad av mitt hat så att jag gör det här? Jag har tänkt att Katarina... Du är inte knäpp. Det du hör, misstolka inte dina öron. Du måste tro på dina sinnesintryck. Och det är en förtvivlad kamp. I november 1985 börjar barnpsykolog Margareta Eriksson och barnpsykiater Frank Lindblad på uppdrag av polisen en ny utredning av incest- och mordanklagelserna. Uppdraget är att värdera Katarinas berättelse. Under 2 möten med polisen klargörs för Eriksson och Lindblad att Johan och Theo är misstänkta för mordet på Da Costa och att mordet ska ha begåtts på rättsläkarstationen i Solna med Klara, då 1 år och 6 månader gammal, som vittne. Man gör ett besök på rättsläkarstationen tillsammans med Klara. Avsikten är att se om Klara känner igen sig. Men Klara visar inga tecken på att tidigare ha varit där. Det tolkas ändå av Frank Lindblad som en bekräftelse på att hon varit där. En tillkämpad oberördhet, med Lindblads egna ord. Efter besöket kastar Klara legobitar på Frank Lindblad. Det tolkas av Lindblad som ett bevis på Klaras tidigare traumatiska upplevelser på rättsläkarstationen. I oktober får Theo och hans sambo en son. Den 27 november 1985 gör polisen en rekonstruktion av Theos förra frus självmord på Södermalm 13-helgen 82. Några poliser på våldsroteln misstänker fortfarande att Theo mördat henne. Dagen därpå försöker Theo begå självmord. Han har just fått veta att han på grund av mordmisstankarna mot honom inte får fortsätta som rättsläkare. Han är arbetslös och har stora lån på sin villa. Polisen gör en husrannsakan i Theos hus. Man hoppas hitta en bekännelse. Istället påträffas ett slags testamente där han bedyrar sin oskuld. Ett justitiemord är begånget, men den sammantagna bördan är mig för tung. Theo överlever självmordsförsöket, men blir svårt hörselskadad. I slutet av januari 1986 är Frank Lindblad och Margareta Eriksson klara med sin utredning. I sitt intyg skriver de: Klara har varit med om mycket skrämmande upplevelser av förvuxna sexuell och aggressiv karaktär, och styckningen av en människa kan vara en sådan upplevelse.
Intyget får avgörande betydelse för tilltron till Katarinas uppgifter om vad dottern Klara ska ha sagt. Katarina frågar, vad gjorde de? Klara svarar, borra barn. Vad gjorde de sen, frågar Katarina. De tog av huvudet. Vad hände med det, frågar Katarina. De slängde det i en papperskorg, svarar Klara. Det här är första gången Johan får reda på att han är misstänkt för mordet på Da Costa. Vid Johans sida sitter advokat Bengt H. Nilsson. Förhöret hålls av kriminalinspektör Allan Bäckström och åklagaren i målet, chefsåklagare Anders Helin. Får jag fråga dig en sak, Johan? Igår antydde du en alternativ förklaring till att Klara säger så här som hon säger. Det är att Katarina så att säga planterat in det i skallen på Klara. Eller någon annan. Ja, jag kan till nöds rent teoretiskt acceptera din alternativa förklaring när det gäller den misstänkta incesten. Kan teoretiskt och hypotetiskt säga så här att den här modern, hon är själv så övertygad om att pappan gjort sig skyldig till sexuella övergrepp. Och nu för att liksom driva den saken kan förmå ett barn att säga saker. Men vad finns det för motiv för den här mamman att så att säga misstänkliggöra pappan att ha varit med om att stycka en kvinnas lik? Vad fyller det för funktion? Hörru, jag vet inte. Tycker du att det låter konstigt? Ja. Några dagar efter de första förhören med Johan görs en husrannsakan i hans bostad. Samtidigt förhörs Theos sambo. Polisen förbereder ett gripande av de båda läkarna, men något kommer emellan. Statsminister Olof Palme är död. Han mördades mitt i centrala Stockholm strax efter klockan 11 igår kväll. Polisen har som vi hörde satt in alla tillgängliga resurser men har ännu endast vaga signalement att gå efter och något motiv till mordet har man ännu inte. Den 28 februari 1986 mördas Olof Palme. Polisen blir fullt upptagen med statsministermordet och mordutredningen om Da Costa läggs på is. Sommaren 1986 lägger polisen ner utredningen mot Theo. Orsak, brist på bevis. Men Katarina fortsätter att anklaga Theo och Johan för att ha begått ett sexualsadistiskt mord med inslag av kannibalism. Katarina, Klara har talat om att äta ögon, dricka blod, äta axel. Det här har kommit i olika sammanhang och med olika ord. Du sa själv någonting alldeles nyss. Kan du tala om någonting mer konkret, Klara sa? Du menar det här senaste som hon sa? Ja. Ja, hon kom hem från sin semester och vi pratades vid. Hon har ett väldigt starkt behov av att prata om det här om tomt och pappa, så vi pratade. Och då säger hon att... Var det då de åt delar av en tant som heter Katrin? Ja, hon har ju tidigare berättat för mig, som jag upplever, att de har varit ute på Kallholmen eller... Ja, någonstans utanför stan i naturen. Och att då la pappa och Tom henne, ja, eller om hon säger Katrin, jag kommer inte ihåg, på grillen samtidigt som de tar hammare och slår henne i tinningarna. Men Klara säger att det var bara Tom som gjorde det. Det var inte pappa. Naturen. Och hon säger att pappa och Tom la henne eller la Katrin eller jag kommer ihåg och så på grillen. Och att de samtidigt då hade tagit en hammare och slagit tinningarna. Och hon säger att det var bara Tom som gjorde det. Inte pappa. Under det fortsatta förhöret berättar Katarina om häxkonster, svartmässor och hemliga sekter. Du säger vidare att någon, och du vill inte tala om vem, men uppenbarligen någon typ av bekant till dig, har uttalat att han i sin tur, eller hon, har hört att Theo Hell är helgalen. Det är en läskig typ, och alla i kretsarna,
och med det menas tjuv och knarkkretsar. Alla känner till att Theo Hell är gärningsmannen på vad som gäller mordet på Da Costa. Du har möjligen också hört att han handlade med kokain. Ja. Varför vill du inte tala om namnet på uppgiftslämnaren? Därför att jag tycker att det är ett svårt läge just nu. I början av 1987 tar polisen åter upp Da Costa-målet. De tre nya utredarna har ett enormt utredningsmaterial att läsa in. Polisen fortsätter samtalen med Katarina, som nu kan utredningens alla komplicerade detaljer bättre än utredarna. I början av oktober ska Johan förhöras på nytt. Han går till polishuset i Stockholm, där han anhålls av chefsåklagare Anders Helin. Misstankarna mot dig, Johan, är så starka att du lär aldrig komma ur det här. Även om 10 domstolar frikänner dig, ska du veta det. Ja, det är beklagligt. Ja, inte för mig, om du har den uppfattningen. Men det är väldigt, väldigt beklagligt för lilla Klara. Och framförallt för dig. Om någon hade sett Katrin Da Costa den 10:e, så hade du inte suttit här idag. Johan. Då hade du fortfarande gått i din vita rock och dina vita skor. Men jag tror att du kommer att få problem med det i framtiden. Med det ställningstagande du har. Jag har svarat så gott jag kunnat. Ja, då har inte jag mer att säga. Mm. Ja, Johan, jag kan bara upprepa vad jag sagt tidigare. Du har chansen nu. Ja, men det är inte mycket jag kan säga för det. Du kommer att bli sittande här ganska länge. Förlåt? Jag sa att du kommer att bli sittande här ganska länge. Var? I häktet. Alltså, min san. Du är med 100% säkerhet bunden till styckningen av Katrin Da Costas kropp. Och eftersom du inte vill berätta någonting om det som är uppenbart, så är du också misstänkt för att ha mördat henne. Ja, jag har hört nu flera gånger. Ja, men fatta vad det innebär också. Ja, det har jag. Jag undrar, ja. Du kommer med största sannolikhet bli åtalad för mord, Johan. Och envisas med att sitta och tiga och ge samma idiotsvar på frågorna i fortsättningen också. Finns det risk att du också blir dömd för mord? Alldeles oavsett om du blir dömd eller frikänd för det, så har du ingen liv att leva om du inte berättar sanningen. Du känner dig förmodligen vansinnigt överlägsen både Larsson och mig. Du är ju läkare, gubevars. Men vi är bara några tarvliga polis och åklagare. Intellektuellt underlägsna dig. Men vi har varit med så pass länge så vi vet vad vi talar om, ser du. Jag tror inte att du någonsin kommer att kunna se någon annan människa i ögonen. Jag har ingenting att säga vad du än påstår. Polisens försök att få Johan att bryta ihop och erkänna att han och Theo mördade och styckade Da Costa misslyckas. Theo grips i sin bostad i Täby den 28 oktober strax före 9 på morgonen. Redan samma dag kan Expressen berätta om gripandet på bästa nyhetsplats med en stor bild på Theo när han förs in i en civil polisbil och körs till häktet. I samma nummer berättas för första gången om polisens huvudvittne, Klara. Nu exploderar det massmediala intresset. Kan en domstol i en mordrättegång ta hänsyn till en 4-årig flickas vittnesmål? Det är frågan sen Stockholms tingsrätt beslutade nu eftermiddags att häkta den 33-årige obducent som varit anhållen misstänkt för det så kallade styckmordet på Katrin Da Costa sommaren 1984. Aldrig tidigare i svensk rättshistoria har en så ung flicka åberopats i ett så allvarligt brottmål. Och åklagaren i målet, chefsåklagare Anders Helin, han är mycket upprörd över att tidningen Expressen publicerat delar ur det sekretessbelagda förundersökningsprotokollet. Ja, för att tala ren svenska så tycker jag att det är för jävligt. Vi tryckte ju inte alls heller hela detta dokument, utan vi tryckte vissa delar av det. Vad tror du är de enskilda polisernas vinning då av att läcka ut det här? Pengar.
Det är utomordentligt besvärande. Det är inte förkastligt för åklagarnas del och för brottsutredningens del. Det kan alltså störa utredningen och sådant. Det kan också skada enskilda människor gravt. Och det kan också verka menligt på förutsättningen för en kommande rättegång om det blir en sådan. Polisen är övertygad om att fotografier togs av styckningen och letar nu i lägenheter och bankfack. Man tror att bilderna givits till en pervers hemlig sekt i Stockholm. Fotohandlaren Arne Skröder ringer till polisen sedan han läst i tidningarna om jakten på bilderna. Skröder och hans fru Anita berättar följande historia. Några år tidigare kom en man in med en eller två filmrullar. Kunden ville ha bilderna framkallade samma dag. Bilderna var otäcka och föreställde en styckad människokropp. Parets berättelser är bara minnen från filmer som ska ha lämnats in några år tidigare. Några kopior eller negativ från de omtalade filmerna har aldrig redovisats. Under loppet av en månad hålls nu tre vittneskonfrontationer med makarnas Kröder. Det första förhöret hålls den 4 november 1987. Theo har nummer 4. Är det någon som du känner igen som har varit i butiken? Som jag tycker jag känner igen utseendemässigt, ja. Vem, vilket nummer har den personen? 8. Nummer 8? Ja, han tycker jag känner igen. Ja. Ansiktet verkar bekant. Kan det vara vid det här tillfället? Men så här. 4 tycker jag också känner igen. Jaha. 9 också. Är det någon person med något nummer som kan hänföra till det här speciella tillfället som vi har talat om? Precis vid det tillfället kan jag inte svara på precis nu. Den mystiska kunden Anita Skröder såg var alltså nummer 8, nummer 9 och nummer 4. Förhöret med Anita Skröder upptas igen klockan 19.40 i konfrontationsrummet. Och Anita har en kommentar i efterhand. Ja, nummer 4. Nummer 4, säger du. Varför säger du 4? Verkar bekant från butiken. Verkar bekant från butiken. Mm. Men du är säker på att det är från butiken som du känner igen nummer 4? Ja, absolut. Arne däremot pekar ut en helt annan person. Du nämner 4 och sen säger vi 5. Är det någon av dem som är säkrare än den andra? Ja, 5. Han tycker jag ligner och det såg jag med en gång. Ja. Erik Hansson. Det är nummer 5 du fastnar för. Ja. Ja. Du behöver inte sitta ner. Nej. Under det andra förhöret anser inte längre Anita Skröder att Theo är kunden i butiken. Däremot, säger hon, kan han ha funnits med på de bilder som framkallades. Bilder som inga, förutom makarnas Kröder, har sett. Chefsåklagare Anders Helins bevis inför en kommande rättegång är allt annat än övertygande. Om bevisläget är detsamma den 11 som det är idag, då är väl den troliga utgången att jag kommer att återkalla mitt häktningsyrkande. Och han försätts på fri fot. Men den lilla flickans berättelse, räcker inte det då? Ja, jag kan väl säga att den har räckt hittills för att grunda häktningsbeslutet. Den berättelsen plus lite andra saker. Men den räcker definitivt inte för att åtala dem, enligt min bedömning. Den 7 december hålls ett tredje förhör med makarnas Kröder. Nu ska man försöka identifiera Johan. Men även nu har Anita Skröder svårigheter med att bestämma sig. Först fastnar hon för nummer 9, men efter en lång tvekan nämner hon nummer 5, Johan. Nummer 9 skulle jag... Och nummer 5. Nummer 5? Mm. Och nu visar polisen ett helt annat intresse än när hon pekade ut nummer 9. Kan vi utveckla det lite grann, tror du? Detaljer eller? Ja, leendet. Håret.
Johan förefaller besvärad över situationen och ler ett generat leende. Jag är läkare från patologen. Det här är hemligt och får inte komma ut. Den här som lämnade in rullarna, sa du? Mm. Du sa det, va? Att det var han som lämnade in. Ja, han på Jari säger att han är lik honom. Mm. Den typen av ansiktsform, alltså. I det första förhöret pekade Anita Skröder ut Theo som kund i butiken. Men nu pekar hon istället ut Johan som kund. Och efter ytterligare en del funderande har Anita Skröders tidigare osäkerhet förvandlats till fast övertygelse. Det är liksom det ansiktet som jag har, ska jag säga, väntat på. Som du har väntat på? Ja, ja. Jag känner igen henne. Mm. Ja, det är obehagligt att sitta och säga. Du förstår att det kanske är så obehagligt. Men okej, det är ju en kvinna som är död, va? Mm. Maken Arne tvekar mellan nummer 9 och nummer 5. Sen bestämmer han sig för nummer 5, Johan. Jag har hållit på femman sist och han hade samma drag som den här. Den förra konfrontationen. Jag måste se att det är... Men nummer 5 i den förra konfrontationen, den med Theo, är ju en helt annan person än Johan. Ändå reagerar ingen, varken poliserna eller Johans försvarsadvokat Bengt H. Nilsson. Ändå betraktas makarna Skröders utpekanden som ett genombrott, trots alla oklarheter. Det här är ju första gången som Johan och Theo kopplas ihop med bilder som sägs föreställa en styckad kvinnokropp. Det berättade Klara. Och det måste man lita på idag. Därför att hon har berättat om fotografering. Och det kan vi styrka idag, Johan. Förstår inte du vilken situation du sitter i idag? Förstår inte du, Johan, att ditt envisa nekande, det gäller inte längre? Jag har lika fullt ingenting att säga i den saken. Två dagar senare konfronteras Johan och Theo med varandra för första gången i ett förhör. Enligt de båda är det första gången de träffas sedan 1982. Ja, Theo. Du har gjort gällande att Johan måste ha varit närvarande vid styckningen. Och till och med hävdat till oss förhörsledare att vi måste ställa honom mot väggen och pressa honom. Ska jag dra den slutsatsen att du inte betraktar Johan såsom varande helt normal? Jag skulle vilja ställa en fråga till honom om jag får göra det. Men frågan är att jag tycker du att den slutsatsen som jag drar är helt konfabulerad och gripen i luften. Galen. När jag spekulerar i de tankebanorna att det här flickebarnet har blivit vittne till just den här speciella styckningen. Eftersom det är din egen lilla dotter. Tycker du då att det är orimligt av mig att tänka i de tankebanorna att du så att säga måste vara indragen i den här historien som sådan? Och veta betydligt mycket mer än vad som framkommit. Ska jag svara på det? Ja, det tycker jag är en bra fråga. Det du har sagt, det förutsätter ju att man sätter en tilltro till de uppgifter min dotter påstås ha lämnat. Det är allt jag säger. Under tiden i häktet har polisen berättat för Theo att Johans dotter har bevittnat styckmordet på Da Costa. Och för Theo blir det här en chans. Om Johan erkänner att det är han som mördat och styckat Da Costa går ju Theo fri. För att då driva det till sin spets så tycker jag väl ändå att om det är på det sättet att jag skulle vara skyldig till den här groteska styckningen så ser jag ingen anledning till varför du skulle neka till att jag inte har gjort det. Jag tycker att du borde säga det i så fall. Men jag vet ju inte om det är du som har gjort det eller jag känner inte till. Jag vet ju ingenting om det överhuvudtaget. Efter att ha läst utredningen. Att detta är mig fullkomligt obekant. Efter att ha läst utredningen som psykologen på Sankt Göran har gjort så är det som ligger närmast till hand så riktar misstankarna mot dig. Ja, självklart. Det är ju därför jag är här. Ja, jag har inte förstått riktigt exakt vad det är som du anklagar för. Nej, inte jag heller uppriktigt talat. Jag ber dig, Johan, om en sak. Och det vill jag att du svarar ärligt på.
det är följande. Att är det på det sättet att du ska ha varit närvarande vid den här styckningen och att den andra personen är jag som då åsyftas när det gäller Klaras berättelse, då ber jag dig faktiskt erkänna det. Men det är inte så. Så det är inte på det sättet att jag ska ha varit närvarande? Jag känner inte till det. Jag har ingen aning. Ja, nu vet jag inte om jag har något mer att säga. Jag tycker det finns starka skäl för ett åtal. Men jag ska väl inte neka till att jag innerst inne är lite tveksam om den här gången räcker för en fällande dom. Men vågar väcka åtal utan att tro på fällande dom? Jag tycker det är motiverat med ett åtal, ja. Jag tycker det är riktigt att domstolen ska få bedöma det här. Men varför tvivlar du på fällande dom? Ja, det är svårt att förklara. Någonstans in i ryggmärgen så har man väl nästan alltid den där lilla tveksamheten när inte de misstänkta vill erkänna brottet. Åklagaren säger själv att han tänker väcka åtal, men han tvivlar på att det räcker till fällande dom. Vad säger du? Åklagaren det? Ja. Jag har inga kommentarer till det. Då ska man inte väcka åtal om man inte räknar med att man kan övertyga domstolen om att det är riktigt det man påstår. I åtalet förlägger åklagaren Anders Helin morddagen till pingstaftonen den 9 juni 1984. Det är då som de båda läkarna enligt åklagaren ska ha mördat och styckat Da Costa på rättsläkarstationen i Solna. Om någon hade sett Katrin Da Costa den 10 så hade du inte suttit här idag, Johan. Och när rättegången börjar är det den 9 juni 1984 som gäller som morddag. Här kommer huvudrollsinnehavarna i århundradets kanske mest märkliga och skakande kriminalfall i Sverige. En mordåtalad 38-årig läkare och en likaledes mordåtalad 4 år yngre obducent. Backa bak! Men efter några dagar upptäcks ett vittnesmål som de nya utredarna missat. Det är en man som uppger att han såg den styckmördade kvinnan i livet på pingstdagens morgon 1984. Pensionerad arkitekt berättar att Da Costa sovit över hos honom på Östermalm natten till den 10 juni. Hon var alltså i livet en dag efter det att hon enligt åtalet skulle ha mördats. Hade någon sett Katrin Da Costa den 10 så hade du inte suttit här idag, Johan. Men Johans hustru Katarina har tidigare berättat att Johan var hemma i lägenheten på Kungsholmen hela dagen den 10 juni. Därför ändrar åklagaren Helin i åtalet. Och det betyder enligt åklagaren att tidpunkten för mordet nu kan fastställas mer exakt. Han hoppar helt enkelt över pingstdagen och förlägger mordet till nästa möjliga dag. Annandag pingst den 11 juni 1984. Nu är det annandagen som är den centrala dagen. Det är kring den all bevisning och alla vittnesmål från och med nu cirklar. Den 25 januari 1988 hittas banden med Katarinas samtal med dottern Klara från hösten 1985. Ännu en väsentlig detalj som de nya polisutredarna inte kände till. Upptäckten av de 7 banden leder till att rättegången skjuts upp. Till en början visar advokaterna ett visst intresse för banden. Men chefsåklagare Anders Helin säger att det inte finns något av värde på dem. Och mamman, Katarina, vill absolut inte att de bandade samtalen ska spelas upp inför rätten. De är alltför privata. Och efter några dagar tappar också läkarnas advokater intresset för banden. Eftersom huvudpunkten i åtalet är barnets berättelse är det i efterhand svårt att förstå varför inte banden tillmättes ett större intresse. De är ju de enda autentiska dokument som finns bevarade av samtalen mellan mor och dotter. De här banden ger en unik inblick i samtalen mellan mor och dotter. Men i dessa dokumenterade samtal stämmer inte polisens scenario med dotterns svar. Klara följer inte det utlagda spåret. Barnet ger svårtolkade och svävande svar. Var det bara tomt och pappa som var färgröd? Vad var det för ansikt? Ja. Vad fjärr!
Tror du att i en eventuell kommande rättegång att man kommer att åberopa vittnes psykologisk expertis? Ja, det är väl inte helt uteslutet, men å andra sidan så är det ju svårt att förstå vad en vittnes psykologiska expertis ska kunna uttala sig om. Det här är ju uppgifter som har kommit fram i ska vi säga, fragmentarisk form under ganska lång tid. Och slutsatserna har dragits av psykologer och barnpsykiater. Och vad ska en vittnespsykolog bedöma? Det finns ju liksom ingen avgränsad utsaga att ta ställning till. Det var som om det gällt ishockey. Strax före klockan 10 i morse så var det fullpackat på avdelning 12 i rådhuset. Alla ville de vara med om det makabra skådespelet. Och när dörrarna öppnades till styckmordsrättegången så låg nästan smockan i luften. Men besvikna var de som tvingades vända på klacken och åka hem igen efter flera timmars köande. Men de fick i alla fall en glimt av de åtalade. Backa bak. Ja, varsågod. Barnpsykolog Margareta Eriksson. Kan du berätta om fotokonfrontationen? Jag har alltså klistrat in fotografier som jag har fått av polisen i ett A4-block. Jag har foto på Theo Hell, Theos fästmö, Katrin da Costa, Johan och mamma. Mormor, morfar och andra vänner. Barnpsykolog Margareta Eriksson vittnar om sina försök att få Klara att identifiera Theo och da Costa. Jag säger till Klara väldigt noga innan hon ska få se på fotografierna att det faktiskt kan vara fotografier som hon inte alls känner igen. Och att hon kanske också kan bli rädd så att hon är förberedd. Och både mamma och jag är ju i rummet så det kan vara försvarbart att göra på det sättet. Hon är mycket ivrig. Det är en ny lek för henne. Hon uppfattar det inte som något hotfullt. Det jag lägger märke till är att hon tvekar märkbart inför kortet på pappa. Sedan på Theo Hell. Hans fest med Magdalena. Och Katrin da Costa. Det är alltså bilder som är ganska små, ganska mörka. Inte speciellt tydliga. Hon vänder sig då till mamma på ett sätt som barn gör för att söka hjälp och förståelse. Vem är det här, mamma? Den känner jag inte, det vet jag inte. Vi gör leken en gång till på ett sätt som ska vara lite roligt. Vi gör det fort så hon ska försöka säga vem det är innan jag bläddrar till nästa. Men inte heller här får jag något speciellt. Nu försöker jag en tredje omgång och då bestämmer jag mig för att svara när hon frågar vem är det här? Jag säger, jag vet vem det här är. Farbror Tomt. Då rycker hon till märkbart och blir väldigt rädd. Ja, det finns naturligtvis flera tolkningar till det. Antingen är det själva ordet tomt som skrämmer henne. Vid sista tillfället när vi går igenom det fjärde gången säger hon spontant att det är farbror Tomt. Varför måste du skava nu? Varför känns det så? Jag skavar inte. Har du gjort det? Jag sa det. Nej. Jo. Nej, bort med dig. Tyckte du att det var otäcka bilder som jag kan rita visade för dig idag? Inte de fall så förstår jag inte hur det ska kunna gå för dem. Du har bestämt dig redan här innan rättegången? Ja, innan rättegången är färdig så åker de dit. Jag tror det. Faktiskt. Ja. Tänker du följa den här rättegången om hela våren? Varenda dag ska gå hit. Det gäller ju att inte fatta något agg till de här två personerna för att man vet ju inte, de kan ju vara helt oskyldiga. I så fall är de ju väldigt hårt drabbade om de är oskyldiga. För då måste de nästan flytta bort från landet. De kan knappast bo kvar här för många kommer att tro att de är skyldiga i alla fall.
Under rättegången har en rad vittnen hörts. Fotohandlarparet, experter, en äldre dam, en polis och så den viktigaste av dem alla, Katarina. I mars 1988 kommer tingsrättens dom. Det finns övertygande bevisning för att de båda åtalade läkarna är skyldiga till styckmord. Det anser Stockholms tingsrätt som nu beslutat att läkarna ska genomgå rättspsykiatrisk undersökning. Men rätten var inte enig. Rättens ordförande och en nämndeman tyckte inte bevisen räckte till utan ville fria de båda åtalade från mordmisstanken. Ja, som jag uppfattade så är det ju till syvende och sist en fråga om personlig övertygelse. Vad man känner sig övertygad om. Och det är väl inte i första hand en fråga om juridik eller inte. Och just oenigheten och alla oklarheter i bevisningen orsakar en storm av kritik mot domen. Framförallt från juristhåll. Nämndemännen uttalade sig i massmedierna om läkarnas skuld innan domen föll. Och domaren var inte heller närvarande vid slutsammanträdet. God middag. Det så kallade styckmordsmålet tog för en liten stund sedan en ny sensationell vändning. De två läkarna som av Stockholms tingsrätt ansetts som skyldiga ska omedelbart försättas på fri fot. Det har nu Svea hovrätt beslutat. Det betyder att tingsrättens beslut att de två läkarna är skyldiga till mord och ska genomgå rättspsykiatrisk undersökning nu är upphävt. Tingsrätten måste nu göra om rättegången från början, men då med ny domare och nya nämndemän eftersom samtliga hoppat av från målet. I praktiken betyder nog det som hänt idag att de två läkarna aldrig kommer att kunna fällas i en svensk domstol om inte åklagaren presenterar nytt material. Det är sånt här som hör till jobbet, helt enkelt. Jag har ju ingen personlig trasa ner i den här byken så att nej, det berör mig inte så mycket. Så. I drygt 4 månader och 23 timmar om dygnet så har han suttit isolerad på Kronobergshäktet 2x3 kvadratmeter. Och hela tiden så har han plågats av hörselskadan som han fick vid självmordsförsöket 1985. Det som har plågat mig mest det är faktiskt min hörselnedsättning. Att sitta isolerad, inspärrad under så pass lång tid. För att det gick så pass långt att jag fick hörselhallucinationer efter 2 månader ungefär. Blir det en bra rättegång igen? Kan man göra den riktigt då? Jag vet, det är svårt att svara på det. Om vad du menar med riktigt. Ja, men det är klart man kan ta om målet, men det känns väl kanske lite urvattnat att göra det i och för sig. Åtalet kommer inte att läggas ner. Efter rättegångshaveriet publicerar psykoterapeuten Hanna Olsson en artikel på Dagens Nyheters kultursida. Olsson upprörs över att åklagaren och domstolen inte tagit hänsyn till det sociala sammanhang som Da Costa levde i. Ett liv i förnedring, missbruk och prostitution. Hanna Olsson anser att de prostituerade kvinnor som sagt att de haft Theo som kund borde ha förhörts i rätten. Och därför ringde hon upp åklagaren Anders Helin under pågående rättegång. Och då sa Anders Helin, ordagrant, jag vill inte smutskasta männen, jag vill ha en rak och schysst rättegång och jag vill inte ha några fladdriga vittnen i rättssalen. Och det var för mig en slags mental chock. Men det fanns 2 problem med de prostituerades vittnesmål. Ett var att de inte sa någonting om mordet på Da Costa. Bara att Theo eventuellt var en kund på Malmskillnadsgatan och eventuellt en kund med ovanliga böjelser. Det andra problemet var trovärdigheten i vittnesmålen. Pratade de prostituerade om egna erfarenheter eller återgav de bara rykten och andrahandsuppgifter? Pim Martinsson var en av dem som förhörde de prostituerade hösten 1984. De tjejer som vi hörde var påverkade. Inte bara av många gånger av narkotika. De var påverkade av vad massmedia skrev. De var påverkade av vad medsystrarna hade sagt. Och utifrån det så får man bedöma trovärdigheten som mycket låg. Kommer du att kalla nya vittnen till en ny rättegång?
För dagen så har jag inga nya vittnen på lut, men jag vill ju reservera mig på den punkten. Det kan dyka upp personer som kan vara intressanta att höra. Då var det en helsidesbild på henne då. Och namn och ålder och allting. Att det var hon som de hade hittat. Och liksom. Jag var väldigt chockad när jag såg det. Började grina och... Nej, jag trodde inte det var sant. Det var hon. Det var en bra människa. En av de få. Det är alltid de bra som dör först. Och de dräggen som är kvar. Det nya vittnet är en väninna till Da Costa. Kvinnan är själv narkoman och prostituerad. Våren 1988 berättar hon för polisen om Da Costas sista kända vecka i livet. Enligt kvinnan har Da Costa två läkare som kunder under våren 84. De har samlag med henne i något som kvinnan kallar dödsrummet. En liten dotter till en av läkarna finns med under samlagen. Allt Da Costa berättar har kvinnan skrivit ner i dagböcker. Hunger till i något dödsrum, vad det nu är. Bårhus, frågetecken. Jack, man mår ank av att höra sånt. 4/6. Sea drog tidigt. Hon skulle träffa Lek plus dotter och gå ut. Vädret är, så är en sol där. Soligt. De skulle visst till Bögparken. Skinnaviksparken alltså. Jag har döpt skåningen och hans polare till Strypan och Jack the Ripper. Jag måste ifrån detta. Strypan och Jack the Ripper? Ja. Ja. Jag hittar på egna namn på dem. Mm. Dagboksanteckningarna stämmer förvånansvärt väl med vad pressen skrivit om målet. Kvinnan hörde av sig till polisen redan 2 månader efter Da Costas försvinnande. Men då sa hon inget om läkarna, den lilla dottern, om dödsrummet eller några dagböcker. Den nya historien berättas först 3,5 år efter Da Costas död. Efter en detaljerad mediebevakning som saknar motstycke i svensk presshistoria. Enligt dagboken umgås kvinnan och Da Costa flitigt den sista veckan hon ses i livet, juni 84. Polisen har kartlagt Da Costas sista kända vecka dag för dag. I den finns inget utrymme för det flitiga umgänge mellan kvinnan och Da Costa som dagboken beskriver. Dagböckerna har aldrig granskats av rättstekniska experter och är sedan våren 1991 försvunna. Med dagboksvittnet får åklagaren ändå en person som kopplar ihop Johan och Theo med mordoffret. Men är det inte egendomligt att så mycket händer kring det här målet? Du anklagar experter för att vara jäviga och nämndemän är olämpliga och tvingas avgå, domaren hoppa av. Vad är det som gör just att det här målet inte liknar något annat? Ja, det är svårt att säga. Målet i sig själv liknar inte någonting annat. Det är väl riktigt. Men ibland undrar jag också om det inte ligger någon slags förbannelse över hela den här rättegången. Det där med huvudet i papperskorgen. Mm. Du säger att Klara sagt, kasta tantens huvud i papperskorgen. Ja. Mm. Men kan inte det här komma från en lek på dagis? Likaväl som de har, som att man grillar en docka i ugnen som de har gjort. Jo, men det lämnar ju så mycket övrigt att förklara. Ja, i och för sig, det behöver det inte. En unge leker med en docka som går att plocka isär. Det finns massor av dockor på dagis eller hemma vid där man, ja, man ska plocka isär dem. Och här har hon, när hon har varit arg, tagit av huvudet av dockan och slängt i papperskorgen. Hon har ju sagt, här, när man tar av huvudet kan man inte prata. Ja, men det lämnar ju trots allt väldigt mycket att förklara. Hon säger ju tanten.
inte det konstigt om en docka? Jag vet inte det. Det kanske gör i och för sig. Men det finns väl dockor som ser ut som tanter med bröst och så. Och du vet ju själv att de har lagt en docka i ugnen i dagis. Apropå lägga tanten på grillen. Ja. Ja, och så ser hon en bild på en jordboll, har du sagt. Då vill jag veta hur den ser ut. Det var ett uppslag i en tidning. Det var någon annons. Hur ser bollen ut? Den ser ut som en tryckluftsborr som man använder vid gatuarbeten, fast den är mindre. Mm. Och då skulle Klara ha sagt, han får inte borra i mig. Ja. Mm. Hade pappa en sån borr, säger du direkt. Mm. Då svarar Klara, ja och tomt. Mm. Vad gjorde de, säger du? Och Klara svarar då, de borrade barn. Mm. Och så namnger hon två barn. Kan du namnge dem som de skulle ha borrat? Ja, det är John och Patrik. Mm, skulle tomt och pappa ha borrat i dem? Ja. Mm. Och sen säger hon, du och tanten var också med. Ja. Mm, du och tanten var också med. Ja. Jag försäkrar att jag inte var med, säger du. Hur kan du göra det? Ja, vad menar du? Ja, vad menar du? Varför försäkrar du att du inte var med? Varför styr du henne på det här sättet? Vad är det hon berättar om? Hur kan du försäkra att du inte var med? Hon talar om Jan och Patrik. Är det barn på dagis? Ja, de är på dagis. Ja. Så tomt och pappa skulle ha borrat dagisbarnen och du försäkrar att du inte var med? Ja. Ja, du frågar Klara. När du såg takluckan och tanten där som du trodde var jag, vad gjorde pappa då? Mm. Vad hände med tanten? Ja, vad säger Klara då? Hon säger att de borrade och borrade. Och sen visar hon på sig själv, hon pressar sina fingrar mot halsen i öronen och säger att de borrade av sig huvudet. Mm. Ja, det var ju ett språkligt misstag då. Vadå språkligt misstag? Vad menar du? Ja, hon har ju inte riktigt fått kläm på det här med pronomen. Ja, det är alltså den tolkningen som jag har gjort. Jo, men du rättade henne. Du sa direkt, du menar tantens huvud. Det är ju inte vad hon Klara säger i och för sig. Nej. Men du menar att det är ett språkligt misstag? Och att det riktiga är att de borrade av tantens huvud? Är det så? Ja, jag vet inte. Men är det så du har tänkt? Det är ju du som har sagt. Det är du som har skrivit det här till polisen. Men jag har ju bara berättat vad som hänt. Och så sa jag i den situationen då när Klara säger att de borrade och borrade. Ja, men då menar du att det är tantens huvud de borrade av alltså? Ja. Jag frågar ju henne om det är det hon menar. Uppgifterna som polisen, åklagaren, försvaret och domstolen bedömde var samtal som Katarina ska ha haft med Klara och som Katarina skrivit ner. Medan domstolen var fullt upptagen med att försöka förstå Katarinas svårtolkade berättelser fanns andra mer lättkontrollerade fakta. Eftersom chefsåklagare Anders Helin med viss vånda förlagt morddagen till annandag pingst den 11 juni 84 var det ju av avgörande betydelse var de båda läkarna befann sig den dagen. Katarina säger i förhör att Johan lämnade bostaden på Kungsholmen strax efter klockan 12 på annan dagen. Theos mor säger att hon besökte sin son mellan klockan 13 och 16 i hans villa i Täby. Om de uppgifterna stämmer hade de båda läkarna mindre än en timme på sig att få tag på en tungt narkotikaberoende kvinna utan fast adress, tillsammans med henne och dottern Klara åka till rättsläkarstationen, utöva sadistiskt sex, först med Acosta
och sen med varandra. Mörda Da Costa, stycka henne, fotografera hela förloppet och sen under rituella former bland annat äta hennes ögon. Dessutom skulle de ha hunnit gömma undan delarna från den styckade kroppen. Därefter skulle de båda läkarna ha åkt hem till sina respektive familjer. Theo för att fortsätta köra ut jord på tomten till den nyinköpta villan i Täby och Johan för att äta middag med fru, barn och föräldrar. Allt det här skulle alltså ha skett på mindre än en timme. Men i rätten fortsätter förhören om karamellsnoppar, bibbarlådor, luckor i taket, tanter på grillen och hur smaken av magnesyl ska tolkas. Du skriver här i dina anteckningar till kriminalinspektör Eva Graf. Skriver du att Klara av misstag fått en skärva i sig av en magnesylbrustablett som krossats mot golvet. Och då gråter hon förtvivlat. Ja, vad säger du då? Vad säger du till henne? Det här pratade vi om igår. Du struntar i vad vi talade om igår. Jag ställer de här frågorna nu. Hur kan du komma och säga en sån här sak? Det är ju för sig inget märkligt att ett barn fått i sig en tablett som är bäsk. Nej. Och du säger, har du fått bäskt av tomt och pappa? Ja, jag tror att det finns en inledning till det här också. Men jag kommer inte riktigt ihåg. Jag läser vidare här. Det är du som har skrivit det, så kanske du kommer ihåg. Ja, det är en upptakt där. Ja, just det. Hon flyger ju efter magnesylskärvan som jag tappar i golvet. Ja, den krossades. Och så stoppar hon en bit i sig. Och hon far ju efter den. Hennes sorg, som man ser i hennes ögon då, den är svår att beskriva. Vad sa du? Hennes sorg? Ja, hennes uttryck. Jag tyckte du sa sorg, men... Nej, men hennes uttryck alltså. När man ser henne då är det som att hon har fått ett slag ungefär. Hon är förtvivlad. Hon har en förtvivlan i sig som gör att vi då är inne på det här området. Kan du se den här bilden framför dig? Ja. Var är Klara då? Ja, hon sätter sig på golvet i den lilla lägenheten i vårt genomgångshem som vi bor då. Så när hon tar den här tabletten i mun finner du ett uttryck av sorg och förtvivlan? Ja. Ja, den är ju bäsk. En förtvivlan som för dig in på det här området. Ja. Du tolkar alltså den här blicken som sorg och förtvivlan och att det finns något annat bakom då. Är det det du lägger in i det här? Ja, det gör jag. Det är det du lägger in i det när du ser ditt barn i ögonen? Ja, det gör jag. Men hur kommer det sig att du säger just så? Man kan ju säga på så många olika sätt. Till exempel, har du fått en sån här tablett förut? Men du säger, har du fått bäskt förut av tomt och pappa? Ja. Och sen skriver du bekräftar. Ja. Sen frågar du, var någon annan där förutom pappa och tomt? Ja, du, svarar Klara. Nej, Klara, jag var inte där. Ja, varför talar du med henne så, på det sättet? Vad vet du om det, om du var där eller inte? Eller vad hon menar, du rättar ju henne direkt. Du säger, nej, jag var inte där. Men ungen säger ju att du var där, va? Vad är det för tillfälle hon talar om, vet du det? Ja, men det var jag ju inte. Ja, men vad vet du om det, om du var där eller inte? Vad är det för tillfälle hon talar om? Vet du det? Nej, jag vet inte vad det är för tillfälle hon talar om. Men hur kan du då säga att du inte var där? Sen frågar du henne. Vad sa tomt och pappa skulle hända? Om du berättade, sa de att de skulle göra sönder Klara? Det där är fruktansvärt, fruktansvärt, jag undrar bara om du har sagt så till henne. Och varför? Varför? Stämningen var ju kolossal, vi låg och grät båda två. Gråter ni båda två? Ja, det är den enda gången som det har hänt. Vi var förtvivlade. Det här var en fruktansvärd händelse i vårat liv. Och då säger Klara, kan de det? Och då förklarar du att vuxna ska lämna barn i fred. Ja.
Och du vill ge henne ett moralmönster, säger du? Ja. Och man får inte göra så mot vuxna heller. Och Klara säger, inte mot pappa heller. Och då säger du, menar du att Tomt bibbade pappa? Ja. Hon bekräftar alltså din fråga? Ja. I så fall är det ju ditt ord och din tanke. Vadå, du menar ordet bibbade då? Eller? Nej, tanken att Tomt bibbade pappa. Det är du som säger det. Du säger, menar du att Tomt bibbade pappa? Klara svarar ja. Och pappa Tomt? Klara, ja. Här leder du ut ett förhållande och bekräftar inför domstol att någon slags homosexuell handling skulle ha utövats mellan pappa och Tomt. Ja. Ja. Barnpsykolog Margareta Eriksson och barnpsykiater Frank Lindblad säger i sina vittnesmål att Katarinas svårbegripliga historier mycket väl kan vara sanna. Utan deras intyg hade chefsåklagare Anders Helin aldrig kunnat väcka åtal, än mindre övertyga domstolen om att läkarna styckat Da Costas kropp. Lindblads och Erikssons vittnesmål var avgörande. Vi har sökt intensivt för att kunna formulera någon annan hypotes som på något rimligt sätt skulle kunna ge en förklaring, men vi har inte kunnat det. Till exempel, när tanten inte hade något huvud kunde hon inte prata. Alltså själva satsbyggnaden är inte ett barns, men kopplingen, där uttryckssättet inte har något huvud, inte kunna prata, menar vi är typiskt för barnet. Vidare det här, det finns maskar i magen om man öppnar den. Jag uppfattar också som ett barns sätt att ha sett tarmar. Tog bort tantens bröst, äta ögon, tanten blev mos. Det finns någonting påtagligt, en fotograf som berör henne väldigt starkt. Och så takluckan i väggen, och så hon rädd för borren, och så hon rädd för sotaren, och människor med färg i ansiktet, och de målade tanten. Och så har vi det här med te och häll. Först så var det te, sen blir det pet och slutligen blir det Tomt. I september så säger hon, den lille Tomt, han var så liten, och så visar hon med fingernyporna. Han kom från Båtland, Tomt, det är långt, långt borta. Han seglade där, han åkte från sin pappa i en båt. Den lille, lille Tomt, han hade svarta gummistövlar. Hur många gånger har du träffat flickan, Klara? En gång när vi åkte förbi Theos hus för att se om hon kände igen sig. Gjorde hon det? Kände hon igen sig? Nej, hon visade ingen reaktion där. Och så den gången då vi besökte rättsläkarstationen. Jaha, två gånger då? Ja, sen har jag sett henne på avstånd på sjukhuset förstås. Ja, advokat Nilsson. Ja, tack. När det gäller... det har ju talats om den här boken. Tomteboken? Ja. När det gäller bilder från böcker, till exempel. Är det någonting som man inte bryr sig om eller som man tycker är oväsentligt? Eller? Utifrån det materialet som vi har haft så är det ytterst osannolikt att en bok skulle kunna vara en förklaring. Ja, varför då? Därför att det är ju någonting som har skrämt den här flickan i oerhört hög utsträckning. Så att hon gång på gång har återkommit till det och talat om det med ilska, med rädsla, med alla möjliga känslor. Och det finns ingen association till någon bok. Det finns ingen beskrivning från moderns sida av den typen av reaktion. Tomtar och kannibalism var dagens ämnen på styckmordsrättegången. Den så kallade tomteboken aktualiserades redan under den första rättegången. Ja, boken den tror jag förklarar tillkomsten av den här lilla flickans uppgift. När det gäller borrande i huvud, att personen skulle ha vingar till exempel, det kan man återfinna i boken. Man kan återfinna bild på nakna människor eller tomtar, om man nu vill se det så. Mammans och åklagarens tolkning är att Tomt är flickans sätt att uttala obducentens namn som också börjar på T.
Advokaterna driver nu linjen att flickan sagt tomt därför att hon menat tomte. Och jag tycker att det är en självklarhet att, att en sån tolkning ligger närmare till hands än att människor mördar och styckar och dessutom låter ett barn åse en sån gärning. Ja. Du har sagt att det finns inget som tyder på att mamman har manipulerat. Och att, så att säga, ja, det är väl inget påstående som görs egentligen från min sida, utan att, så att säga, ja, grundtanken har väl varit att ifrågasätta en del av de här uppgifternas tillkomst. Liksom bara med att läsa i förhörsundersökningsprotokollet. Jag gissar att du också har läst en hel del i de där protokollen. Ja. Har du förresten avlyssnat något bandsamtal mellan... Alltså samtal mellan Katarina och barnet? Nej. Vad känner du till om dem? Ja, det jag läst om i tidningarna. Bara det du har läst i tidningarna? Ja. Så du har ingen aning om den här bandupptagningen som skett? Det är närmare 9 eller 10 timmars band. Det har inte omfattats av er utredning. Det ligger vid sidan om. Ja, det gör det. Uppgifterna som domstolen bedömde var samtal som Katarina ska ha haft med Klara och som Katarina skrivit ner. Styckmordsåtalade läkarna frikända idag. Själva styckningen av kroppen genomförde de, men mord går inte att bevisa, säger tingsrätten. Är din klient stämplad nu, anser du? I många ögon så tror jag att han kommer att uppfattas som skyldig till det han trots allt är åtalad för, men frikänd. Johan frias från inceståtalet. Det är brott som blev upptakten till misstanken om ett bestialiskt mord. Dubbelheten i domen, att fria läkarna från mordet men peka ut dem som styckare av Da Costas kropp, bygger på en indiciekedja. Rättsläkarintyget som säger att den eller de som utförde styckningen var kunniga i kirurgi och obduktionsteknik. Psykologintyget som säger att Katarina inte ljuger. Fotohandlarparet och dagboksvittnet som kopplar ihop de båda läkarna, både med varandra och med Da Costa. Några vittnen eller tekniska bevis som kan knytas direkt till mordet finns inte. Dubbelheten i domen, att fria från mordet men peka ut läkarna som styckare, visar sig vara en juridisk fälla. Styckningen var redan preskriberad och kunde därför inte prövas i en högre instans. Eftersom de friats från mordet kan domen heller inte överklagas. En av dem som formulerade domen var nämndemannen John Henry Holmberg. Någonstans så tycker jag kanske att det var lite fegt av oss i nämnden att göra den skrivningen. Därför att vad vi gjorde, det har ju visat sig väldigt tydligt, var att vi sa att det har inte gått att bevisa att de har begått mordet. Men ingen rök utan eld, så någonting har de säkert gjort. Och sen har det då fått konsekvenser för de två tilltalade, som väl är, i alla fall så som straffsystemet fungerar i Sverige, nära nog lika allvarliga som de skulle ha blivit om de hade dömts skyldiga. Och det kan inte, tycker jag egentligen, om jag ska vara alldeles ärlig, uppfattas, tycker jag, som en riktigt rimligt skipad rättvisa. Jag har inte varit med om något mål där media på draget, tror jag, har satt sån jävla skräck i rätten och i ledamöterna. Jag menar, det fanns ingen återhållande röst någonstans. Det som förvånade mig var den här hatstämningen bland de övriga reportrarna från Dagens Nyheter, från Expressen och från Aftonbladet och från krönikörerna på de här tidningarna. De här skulle hängas upp i sina genitalier, de här läkarna var skyldiga. I rättegångspauserna så var det alltså, det var ett hat som stod ut från väggarna från de här reportrarna. Alla de här tunga journalisterna hade låst sig i skuldfrågan. Nu började de darra. Antingen så var de tvungna att göra en kovändning
Eller så fick de fortsätta skriva och låtsas som ingenting hänt och vänta på dom. Här tror jag det jävla hatet kommer från. Alltså. Jag tror att reportrarna var desperata. Obducenten träder fram och berättar om hur han uthärdat anklagelserna om styckmordet. Efter allt det som har stått i massmedia redan innan rättegången började, vad tror du det är för bild som allmänheten har av dig? Ja, det är ju naturligtvis en väldigt negativ bild av mig som har utmålats i massmedia. Det är jag fullt övertygad om. Så att, vad ska jag säga, allmänhetens... På den punkten känner jag mig nog ganska övertygad att allmänheten måste tro att jag är en vansinnig människa som helt enkelt är skyldig. Jag kan inte tänka mig något annat. Vad ser du för framtid för dig själv? Jag är så väldigt starkt beskuren i mina kommande yrkesval eftersom en vanlig, normal patient-läkarkontakt, så att säga, man träffar levande människor och pratar med dem, det är nog uteslutet. Det tror jag inte på själv. Så att det måste vara ett arbete som innebär att man får sitta själv och jobba. Inte prata så mycket med andra människor. Här talar Theo som om han fortfarande hade en framtid på arbetsmarknaden. Han verkar omedveten om att obducenten och allmänläkaren håller på att förvandlas från verkliga människor till ett slags onda sagofigurer i en folklig domstol. I februari 1990 kommer Hanna Olsson ut med sin bok Katrin och rättvisan. Hon kritiserar experterna som underkänner professor Jovan Reis rättsintyg där det står att den eller de som styckat Acostas kropp var kunniga i anatomi, kirurgi och obduktionsteknik. Där står också att motivet för styckningen var sexualsadistiska böjelser. Men Socialstyrelsens experter, det så kallade rättsliga rådet, anser att några sådana slutsatser inte går att dra från Da Costas kvarlevor. För Olsson är det här ett exempel på hur ett patriarkat sluter sig samman för att skydda två medbröder, obducenten och allmänläkaren. Kultursverige försöker på olika sätt hantera det närmast ofattbara brottet. Men det betyder inte nödvändigtvis att huvudet och halsen har avlägsnats just där. I snabb följd produceras debattböcker, essäer, revynummer, poplåten Hanna och rättvisan av gruppen Grymlings. Flera pjäser med styckmordet som utgångspunkt sätts upp på landets scener. Men Katrin, kommer inte att försvinna ur era liv? Frågan om de båda läkarnas legitimationer prövas nu i ett antal instanser i förvaltningsdomstolarna. Och det sker under ett opinionstryck som har få motsvarigheter i modern svensk historia. Vid 9-tiden i morse samlades demonstranter från Sveriges kvinnojourer utanför tingsrätten. De protesterade mot hela rättsprocessen och krävde att läkarna stoppas. Har man styckat en kropp på det här sättet så... De har bevisligen mördat henne också. Var skulle de annars få tag i kroppen? Det är absurd. Jag tror att faktiskt gemene man tycker att det här är en helt absurd rättegång. En vittnespsykolog som ifrågasätter Lindblads och Erikssons intyg kallas skandalpsykologen i kvällspressen. En av läkarna i det rättsliga rådet, professor Gerhard Voigt, beskylls för att vara nazist av chefsåklagare Anders Helin. Ja, han gick till personliga angrepp mot mig i massmedia under pågående sista rättegången. Och jag tolkar det så att han vill förhindra att jag hördes i rätten. Så tolkade jag det. Det var väl Johan Reis som visste att berättade. Som berättade att Voigt hade varit i Tyskland under kriget och engagerad i tyska armén, tror jag, han var läkare där. Och sedan kom till Sverige efter det här och att han misstänkte honom för att vara nazist. Johan Reis är ju jude. Så det kom från det hållet. Vad tycker du om det? Omständigheten att det kom upp i? Det var inte bra. Ja, det har jag själv dömat mig. På några uttalanden som jag gjort i en tidningsintervju om att han var nazist.
nazist. Att han egentligen inte borde ha suttit med i det rättsliga rådet, och det ångrar jag djupt. Det var inte bra. Det var dumt av mig. Jag skulle ha hållit tyst med det. Jag blev mycket illa berörd, och jag kände mig inte i stånd att på ett sakligt sätt kunna svara på rättens frågor. Och det hade förstört mer än vad jag gjort nytta. Jag bad i alla fall försvaren som hade initierat att jag kallades att avstå att höra mig om det gick. Och det gjorde han. Kammarrätten beslutar till slut att återkalla de båda läkarnas legitimationer. Ja, jag kommer om några dagar när vi träffar våra personalchefer att framhålla att de bör vara mycket vaksamma och hålla ögonen öppna noga, bland annat under sommaren när man ska anställa vikarier, så att vi inte får de här personerna anställda hos oss. Så det finns alltså inga möjligheter att de här läkarna skulle få jobb här? I Västernorrland är dörren stängd. Jovan Reis är en centralfigur i rättegången. En person med många olika roller. En roll var vittnets. I domstolen påstod Reis och hans fru att de träffat Theo på rättsläkarstationen annandag pingst 1984. Ett vittnesmål som tingsrätten ansåg styrka att han faktiskt varit på plats för att stycka Da Costa. Men i telefonförhör 3,5 år före domstolsförhandlingarna var både Jovan och hans fru mycket osäkra på när de faktiskt träffade Theo. Det var någon slags, det var mycket vackert väder, och eller jag vet inte. Under annandag pingst 84 var det kallt, blåsigt och molnigt. Jovan Reis, som är osäker på vilken dag det var, hänvisar till sin hustru som, enligt Reis, minns mycket bättre. Fråga henne, det var senare, det var säkert vid 12:01-tiden, därför att min fru och jag tror att det var den här. Och ingen har vilka du aldrig ska fråga mig, därför att jag brukar inte. Okej, Jovan. Vi ses imorgon. Okej. Bra. Tack, hej. Jag kan berätta om händelserna kring detta, men jag kan inte säga med 100% säkerhet vilken dag det var. I domen står: Jovan Reis och dennes hustru har som vittnen berättat att de under annandagens förmiddag träffade Theo utanför det förutnämnda djurrummet. I sin roll som expert visade Reis prov på mångsidighet. Först slog han alltså fast att mördarna sannolikt var sexualsadister och läkare. Han kunde också avgöra att kroppsdelarna på de bilder som fotohandlarparet bara berättat om, och som ingen förutom fotohandlarparet själva hade sett, föreställde delar av Da Costas kropp. Slutligen uttalade sig också professor Reis om att Clara sannolikt varit vittne till ett styckmord. Som stöd för det intyget fanns bara Katarinas vittnesmål. Bespar mig att ta ställning till detta. Men det var alltså så att Reis uttalade sig om barnets berättelse? Det är absurt. För han har tagit fram några enstaka meningar, enstaka ord, och byggt sitt yttrande på det. Chefsåklagare Anders Helin försvarade länge experten Reis mot det rättsliga rådet. Yttrandet är tillkommet. Det är min personliga uppfattning, vill jag understryka. Yttrandet är tillkommet dels i två syften. Dels för att, så att säga, knäppa Jovan Reis på näsan. Dels för att hjälpa de bägge tilltalade läkarna. Vad skulle skälet vara till det? Ja, det kan jag inte svara på. Sammanhållningen inom koren etc. Jo, men Jovan Reis är ju också rättsläkare. Ja, i och för sig. Men han kanske har lite högre integritet än vad de andra har. Nu har emellertid chefsåklagare Helin ändrat sin inställning till Jovan Reis. Det har ju sedermera framkommit omständigheter som gör att som misstänkliggör Reis, som misstänkliggör det jag kallade för hans professionella integritet. Vad är det som man i så fall, utifrån det du säger nu, kan sätta frågetecken för? Ja, det är om han icke
kan ha omedvetet ha påverkats av andra omständigheter, ska vi säga, de rent professionella. Och i vilken riktning skulle han då påverka? I en riktning som är oförmånlig för de tilltalade, den tilltalade. Ur rättssäkerhetssynpunkt, vad betyder det här för de åtalade? Det var inte bra. Det är ju naturligtvis uppdragsgivarens sak att avgöra vem som ska vara sakkunnig. Och det var alltså i det fallet åklagaren. Och jag vet att Valverius, som var chef för rättssäkerhetsstationen i Stockholm, hade ju skrivit till polisen och föreslagit att man skulle inkalla en utländsk rättsmedicinare. Eftersom det förelåg alltså här ett personligt förhållande de båda emellan. Hade inte det varit bäst att göra det på det sättet? Ja, det är självklart. Jag har tillfrågats många gånger, även från utländska kollegor, hur det var möjligt att Reis som forskningshandledare kunde fortsätta med den här bedömningen. Länge såg det ut som om kammarrättens dom skulle bli en slutpunkt i det dramatiska styckmordsmålet. Men i januari 1999 publiceras en bok, Döden är en man. Författaren, journalisten Per Lindeberg, ifrågasätter nu så gott som allt i det här målet. Polisarbetet, experterna, åklagaren, domstolarna och inte minst massmediernas roll. Och än en gång hamnar barnets berättelse, så som den hade återgivits av Katarina, i fokus. De polismän på våldsroten som pratade med henne på hösten 1985, som fick de första kontakterna med henne, de visste inte vad de skulle tro. De såg till att den här utredningen kom till stånd. Och det är klart att när den då leder fram till att det finns en barnpsykiatriker, en barnpsykolog som anser att det kan finnas någonting i det här, så har polisen all anledning att gå vidare. Men jag tror också att man ska säga det att de här två polismännen då som initialt hade den kontakten, de kände en växande tveksamhet allt eftersom. När de kopplades bort från utredningen, då kom andra krafter till. De krafterna kände inte till förhistorien, de hade bara det här sakkunnigutlåtandet och en allmän önskan att försöka föra det här projektet i hamn. Så därmed hade man så att säga kommit över en trovärdighetströskel. Men vad har du med det du vet idag? Vad känner du för tveksamheter inför barnets mammans utsago? Ja, jag känner mig lite ytterligare skepsis emot det. Men det kan ju bero på att jag är påverkad utav boken helt omedvetet. Det kan jag inte heller utesluta. Och som sagt, det är så förfärligt lätt att vara efterklok. Men det fanns... Du har uppdagat saker som du inte visste då. Ja. Under din tid om hur barnets vittnesmål hade kommit fram. Och så. Ja, jag trodde att vi hade fått en korrekt redogörelse för just detta. För vad barnet hade sagt. Men det var vi ju medvetna om att det här är inte direkta uppgifter från barnet. Det här är barnet som uppgifter som sådana de är förmedlade utav mamman. Och det fanns ju liksom inga bandinspelningar utav något större värde när man kunde lyssna på den här barnets uppgifter till mamman och liknande. Utan vi var väl helt enkelt tvungna att lita på att mamman talade sanning helt enkelt. Du, en sak som jag vill veta. Ja. Brummar den så här? Eller är den tyst? Lite mer. Tyst. Är den tyst? Den brummar inte lite? Ja. Vilket var det nu? Vadå? Är den tyst eller är den brummar? Lite brummar. Är den det? Det finns alla anledning att ifrågasätta de här barnpsykologernas ursprungliga bedömning. Och det var väl med de här experterna, om vi ska kalla dem för, som med den rättsmedicinska expertisen, man får förutsätta att de har en professionell integritet. I svallvågorna efter den debatt som Lindebergs bok väcker tas nu polisutredningen upp på nytt. Nu tittar polisen på alternativa gärningsmän.
gärningsmän som polisen på ett tidigt stadium valde bort. Här finns bland andra en polsk slaktare som dömts för en liknande styckning av en kvinna. Och i Da Costas adressbok fanns också den arkitekt som träffat Da Costa strax före hennes försvinnande. Men varken Johan eller Theo finns i hennes bok. Bland telefonnumren finns en man som bodde nära de platser där Da Costas kroppsdelar hittades. Mannen kände Da Costa och hon hade bott hos honom, enligt mannen själv, så sent som i januari 84. Det fanns också uppgifter om att hon skulle ha varit i livet även annandag pingst, samma dag som hon enligt åklagaren Helin skulle ha mördats på rättsläkarstationen i Solna. En av uppgifterna kommer från Ragnar Lindgren, en 75-årig man i Ösmo utanför Stockholm, som Da Costa bott hos några dagar före försvinnandet. Du fyllde år den 10 juni. Ja. Ja. Var det många dagar efter, flera dagar efter den 10 som hon ringde? Ja, du, nej, det var strax efter, hör du. Vad menar du med det? Jag kommer inte ihåg, jag reflekterar inte, men nej. Det kanske var en eller ett par dagar bara. En eller ett par dagar efter den 10 juni? Ja. Det är du säker på? Ja, ja. Är det så alltså? Ja, ja, ja. Är du Helbergs på? Att... Det är Helbergs. Ansvarig för den nya polisutredningen blir kommissarie Bo Åström vid Solna polis. Hur pass tillförlitliga är de här uppgifterna om att Katrin Da Costa har setts efter annandag pingst 1984? Nu har inte jag sagt att hon har setts i och för sig, alltså, men de uppgifterna som ger vid handen att hon fortfarande var i livet efter pingstället 1984 bedömer jag som oerhört starka. Vad innebär det om det stämmer att hon sågs i livet efter annandag pingst? Att vi är tillbaka på ruta ett, fast 15 år senare. Men utredningen av det idag 20 år gamla mordet leder inte till något åtal. Kvar finns domen i tingsrätten sommaren 1988. Den dom som pekar ut de båda läkarna som skyldiga till att ha styckat Da Costas kropp. Den domen bygger på berättelser om vad ett år och 6 månader gammalt barn ska ha sett. Berättade av mamman som kände sig kränkt av en av de misstänkta. Och att barnpsykologiska experter säger att mamman talar sanning. På ett rättsläkarintyg skrivet av en kollega till en av de misstänkta. På fotohandlarparets berättelser om fotografier som ingen annan har sett. På dagböcker som försvunnit. På den omöjliga tidsfaktorn, den oklara morddagen. Och på en polisutredning som åklagaren i målet idag själv underkänner. Inga tekniska bevis eller vittnesuppgifter finns som knyter de båda läkarna till styckningen. Alla avgörande frågor i utredningen är fortfarande obesvarade. Vi vet inte när Katrin Da Costa mördades. Vi vet inte var hon mördades. Vi vet inte hur hon mördades. Vi vet inte varför. Vi vet inte vem som mördade henne. Och faktiskt så vet vi inte om hon blev mördad. Vi får acceptera att de var oskyldiga till mordet. Ja, det finns såna starka krafter som det fanns här som kan gå på det viset till angrepp mot enskilda personer. För vem som helst skulle kunna utsättas för något liknande som särskilt den så kallade allmänläkaren har gjort. Vem som helst. Du och jag, alla.